Det finns många människor på vårat internat, och det blir lite trångt när man ska laga sin mat. Så våra vänner frågade om de fick byta kök, men då blev Eva galen och god som en gök. För nej, det går ju inte, detta är inget hotell. Det ska vara som det alltid varit, jag tänker inte vara snäll. Vi har våra principer och då måste vi ju ha, annars fungerar inte skolan som det ska. Men varför kan vi inte få en förklaring? Ja men håll käften ungar, annars får ni en varning. Lotta hon blev arg och Lotta började vråla. Vad ska jag ha min öl, vad ska jag ha min cola? Och Eva hon sa, sluta gnäll, jag har varit här i 100 år. Tänker inte vara snäll, vi har våra principer och då måste vi ha, annars fungerar inte skolan som det ska. Men varför kan vi inte få en förklaring? Ja men håll käften ungar, annars får ni en varning. Dagarna gick och Tobias skrev ett brev och han gick till receptionen, ville låna ett kuvert. Men det går inte för sig, detta är inget hotell. Vi har våra principer, tänker inte vara snäll. Men varför kan du inte ge oss en förklaring? Nej men håll käften ungar, annars får ni en varning. Och i villan får vi spela biljard, men vi hade inget att spela med. Så vi gick till Eva och hon köpte en pinne som vi trodde vi kunde få ha där inne. Men Eva sa, de får ni inte låna, det har jag sagt. Ska ni låna någonting så får ni skriva på kontrakt. Vi har våra principer och då måste vi ha, annars fungerar inte skolan som det ska. Kan ni inte ge oss en förklaring? Ja men håll käften ungar, annars får ni en varning. Teatergruppen drabbades med, vi blev utkörda från vår egen scen. Vi får väl repa någon annanstans, de tryckte in oss i en sal där de brukar ha dans. Och Eva hon sa, städa undan er skit, för en kille från Tyskland ska komma hit. Gardinerna kan inte hänga slätt, ni får plocka ihop, ja rätt ska vara rätt. Kan vi inte få en förklaring? Håll käften ungar, annars får ni en varning. Vi sa, varför har ni en estetisk linje om ni inte vill ha teater och musik? Och hon sa, vi spelar faktiskt vår egen teater så fort vi får publik. Ja, varför har man en estetisk linje om man inte vill ha teater och musik? Hon sa, vi spelar faktiskt vår egen charad så fort någon viktig kommer hit.